Axel. Fan, runkar det. Vem? Bilen. Varför kan... Nej, det är den inte. Jo. Den är inte runkig. Alltså, kolla här. Nu har vi goe. Det här. Ser ni gud det eller? Och så säger hej förresten. Hej hej. Nu ska vi kolla på mina goa fälgar. Är det bra intro eller? Säger ingenting. Jag vill ta ut dem här nu och kolla. Men jag ska göra det tänkte jag. För att jag bara kollar på en fälg så länge. Vi lyfter ut dem så kollar vi på dem. Idag ska jag på med nya fälgarna. Och så ska jag på med originalfjädring. Och så ska jag byta bromsar bak om ni undrar varför ni kommit in i videon. Men först börjar vi med att visa mina nya fälgar. För mina gamla är där och de är så jävla stökigt. Jag får inte se jävla stökigt att vara där. Ja, jag måste bara avbryta lite här. Vänta, vänta, vänta. Ni kommer snart få gå tillbaka till videon. Men först måste jag säga att jag har släppt min första merch. Eller vad ska jag säga. Och det är den här. Och som ni ser nu, det står Deviant på den. Men den ni kommer få om ni köper är ett större märke. Så det kommer vara i bredden med fickan här. Så den kommer gå ut hit ungefär. Kommer märket vara. Så ja, men typ där. Och det hittar ni på Linus Storms sida. Och den länken finns både här i och på skärmen nu. Så, och det finns bara i svart med vit text för tillfället. Det kommer också komma ut stickers där så här. Ja, men vi släpper två stickers, sen tar vi bort dem och så lägger vi upp två nya och tar vi bort dem. Och lägger upp två nya och tar bort dem. Så kommer vi fortsätta lite. Men så den här tröjan kostar 399 och det är sån här... vet du det? Det finns här olika stilar på hoodie, så det här är en premium style heter det. Och jag kände att det var liksom värt att betala extra för att kunna producera såna här tröjor. För att de är så jäkla... Jag lever i den här nu sen jag fick den. Så den är ganska slim. Det här är 2XL på mig. Jag är 2 meter lång. Så att om jag verkligen sträcker ut armen så blir jag ju pyttelite kort. Men så här, ta en storlek större kanske. Än vad ni tror att ni ska ha. För att de här är lite... Jag vet inte hur man ska förklara. Men jättesköna tröjor. De är lena som fan på insidan. Och ja... Så är ni nog checka på shoppen så får vi fortsätta till videon. Men jag vill bara säga det. Att det finns tröjor nu att köpa. Jag ska eventuellt fixa kepsar också. Så ha det så trevligt nu när ni kollar på videon. Ta dig en lite popcorn eller någonting. Så får vi ha det så kul. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Ja, det är men 9,5 är i värsta fall beroende på ekonomin så kan man ha dem fram. De är ja. Så. De var fan bra skick ändå än vad jag trodde. Alla är ju argade på ett ställe. Typ. Där har det bubblat upp. Och där. Och där. Så på texten på varje fälg har det bubblat upp. Förutom på den. Jo, den har också gjort. Men det är fan inget man tänker på eller? Jävlar, jag är fan nöjd alltså. Det är bara att man får dem som inte bara är ärliga. Ja, det är väl det. Jag är fan nöjd. Ja, men så länge det inte typ går hål i ärningen eller vad man ska säga, i kromet så är det väl lugnt. Det här är i alla fall Weds Kranze Batsreja. 19,9,5, 19,8,5. Jag ska bygga om alla, så de här ska bli 11 tum. Och de ska bli 10,5. I värsta fall får de här vara kvar 9,5. Och så bygger jag bara dem 11 tum. Men de här ska på bilen nu. Så vi ska spacera massor och sen ska de på bilen. We'll be right back.
Alltså jag är bara pansad nu med Space. Jag är ju så sånt, jag är ju Space-kungen. Jag köper sådana här för 14 000 istället för att köpa nya för samtidigt. För 17 18. För 17 18 med däck. Ja. Vad sa du? Högen. Står ju på det olika. Jag får skjuta. Man måste höja den. Vi får nog bygga upp lite till. Jag tar dampen nu. Jag har lämnat spik. Jag kan ta spik. Jag kan dra i fällkraften. Ja. Det är bra att ge en hög ut. Jag har mätt ändå ut ganska bra. För det är ju typ... Så jag ska köra... Nej, mer ut fram, fan. Det måste ut... Vad är det för jättesträckor då? För att inte bilen? Nej, det måste ut mycket mer fram. Typ en femma till. Det är inte så mycket kanske. Men en femma till fram. Bak. Ska han typ vara här. Nu är han exakt vid skärmen. Precis exakt, rakt ner från skärmen här nu. Och det är så jag vill köra. För då kan man köra nära skärmen utan att man ska oroa sig om när... När... Så vi ska visa. Fällen står ju så här nu. Och när man svänger så beter den sig så här när man kör camber. Och då slipper man oroa sig för däck och sånt ska gå mot kanten där. Och om man blir lägre så tuckar den in där. Så jag ska köra ungefär den här fitmentan här. Här. Och det är ganska okej. Om man kollar så. Så det är bra. Det är en bra fitment. Jag skulle kanske få in typ 2 mm till. Men just nu använder jag typ 30-40 mm bak. Då, 45. Så om man tänker dem. Så ska jag bygga ut dem på läppen så blir den ju ganska mycket bredare då, fast den här inne då. Så här kanske, så här bryr kanske läppen blir, om man kollar på tunnan in. Så det blir en del. Fram ska vi fram 5 mm då. Jävla mycket kammer jag fram ändå alltså. Titta hur mycket kammer jag har här alltså. Men mer ska det bli. Mer ska det bli. Men är det betoring eller är det till? Titta bra. Ja, sedan är jag för att kapa av dem. Det blir lite tråkigt jag också. Ja, för jag vet att han gör väl dem bara på kupén. Alltså fan, det har varit bra alltså. Ja, okej. Okay. Är nöjd? Ja, okej. Okay. Så han har till... Det enda, alla fälgar hade som sagt... Det är den här fälgen bak jag måste vara försiktig om. Här har det ärgat. I kromet. Så när jag stoppar in hjulbultar får jag inte bara trycka på det för då går det sönder. Men i övrigt så jävla är jag jättenöjd med centrum här. Så det är skönt. Så nu ska de här bort. Ska jag hissa upp bilen så ska vi byta bromsarna på den sidan. Nej, först ska vi ta bort. Jag har inte bestämt den. Men först ska jag göra någonting. Men först ska jag hänga lite. Ja. Det finns bara lite. Ja. Vad sa du? Det är typ samma. Nej, men ta en halv liter. Jag kom på att jag hade foliering till bromsok här. Så nu har jag ett nytt bromsok så jag kan prova att foliera den. För de blir inte renare än det här. Så vi ska ge oss på det nu tänkte jag. Så, men jag vet inte hur det kommer gå. Jag vet inte vad det här är. Står det?
Cleanse and eliminates wax, oils and silicones. Så det här är en jävla alkohol cleaner. Är det också cleaner eller? Cleaner and applicator fluid. Applicator fluid, är det lim eller? Och sen det här. Clean with window cleaner. Vi provar i alla fall. Vi finns inte så mycket mer vi kan göra idag. Det reflekterar ju gud. Ja, jävlar, det reflekterar. Men det gör ju det, men det blir allt så här. Precis, det är ju reflex här. Ja, men det gör det ju. Nej. Det ser ut som du har lagt på en vit folie bara. Ja. Jag skulle kunna foliera ta maskeringstejp. Alltså är det en plastpåse de smält över bara eller? Det är fan dåligt. Det är fan dåligt. Det är fan vad lättare bara att dra den här. Vakuumpackar, vad ska jag bara göra? Fitt vad fint. Nej, jag har gjort det här. Vad duktig jag är. Nej, men du skulle göra andra med, va? Du är sugen på att göra andra med. Är det där framsken eller? Nej, bak. Ska du bara bak? Jag ska bara byta bak. Så det här är bak då, va? Och det här är... Nu ska jag visa här. Nu ska jag visa här. Så här ser det ut. Åh, men jag lägger ner det. Det här är värmetålig. Och så pausa lite. Det här är värmetålig foliering. Så reflekterar, nu syns inte det bra här. Men den reflekterar i alla fall bra. Och vi bara gjorde det för skojs. Jag ska förmodligen lacka dem. Jag vet inte, vi får se. Men så blev det i alla fall. Mycket duktig du är, Axel. Axel har gjort det här för. Men sluta visa dig sig för jävla nu. Sluta du, jag är kåt. Så nu ska vi byta bromsar. Jag var och köpte bromsolja. Och anledningen till varför jag bryter bromsarna är ju för att den här är ju helt, det är handbromsen där. Den är ju kärvt sig. Nu kan jag inte röra för hand, men den här rör sig inte. Så om jag drar åt handbromsen så låser sig oket och så kör jag så. Den går inte tillbaka. Så det är därför att vi måste byta den. Så då, ni vet det. Ja. Och det, hur man byter då. Det, vi ska bara byta den överdelen. Då är det bara två bultar där. Och sen slangen och vajern då. Som ska ut. Så det är bromsslangen och det vi har gjort nu är vi satt tryck på, jag vet inte hur det funkar men Adam vet det. Så man lossar bara på den här med bromstryck. För då typ läcker ingen olja eller? Ja. Ja, och så skruvar vi dit en fort på det andra oket och så är det klart typ. Måste vi lufta lite kanske. Så gör vi. Så nu ska vi bara vänta till att Axel är klar med folieringen där borta. Sen är det dags. Ja. De fick för sig att skruva bort allting och så han ville gå och rengöra det nu. Så han står här borta och rengör. Vad fan heter det? Åh, fint det blir. Fint. Glider inte de här bra eller? Jo, det gick fint. Men det är ju inte farligt att byta fett när det händer. Nej, det går väl. Det går väl. Så nu efter lite tid så har vi bytt bromsar och luftat och allting. Så nu tog 15 minuter. Väldigt bra. Så om ni vill ha byta bromsar och lufta system så ringer ni till mig. Ni kan komma till mig, beställa en pizza och gå och hämta den. Och så kan ni komma hit och äta den. Nej, men så här blir det. Och som ni ser så är de jävligt reflektiva här. Nej, det ska jag inte göra. Alltså, det är svårt att bevisa det. Men de här är reflexer i alla fall. Och ska vara värmetåliga, hoppas jag. De ska vara det. Så. Så nu är det, som ni ser, har blödat bromsarna och så fyller vi på det där. Vi behövde typ en liter för det var en jävla packning som vi åkte ner från bromsledningen ner på golvet som jag såg efter ett tag. Så det läckte ur bromskopplingen. Så det var ju skönt att så vi fick blöda en gång till. Men nu är det fixat i alla fall. Så det blir inget byta stötdämpare idag till original utan det tar jag någon gång i veckan. För jag orkar inte. Men ja,
Så jag tänkte att den här videon blir för kort, så jag kommer fortsätta med videon då. Jag ska avbryta videon där och säga att jag sitter här klockan 05.02 på natten och redigerar videon. Och det är så här va, att jag har inte gjort någonting under veckan. Jag har inte gjort en original för besiktningen. Och jag känner att det som jag filmat har varit en lång nog video, så det räcker nog. Så här slutar videon. Jag sa att jag skulle fortsätta filma, men det får bli en annan video. Så får ni ha det så jättebra söndag och sen en bra vecka. Så ses vi inom en annan vecka. Jag vet inte, jag ska hämta vinge den här söndagen. Ni kollar på den, jag ska hämta en vinge. Så det får ni se på nästa video, hur tanken och planen är kring det. Men ni får i alla fall ha det så jättebra nu. Så ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hej!